Men nu har vi gjort oss i ordning och vi ska ta en taxi till ett köpcentrum. Vi kör så här för jag får krampa här, men nu ska vi ta en taxi till shoppingcentret. Och ja. Här är min outfit. Great. Ja, vi ska gå. Nu går vi. Gå då. Ja, ja. Det menar jag att du ska liksom gå nu, så följer jag efter så här. Wow. Förlåt för att det var typ jätte oklart, typ så här mina videos är bara oklara för att jag vet typ knappt själv vad jag har filmat och inte filmat. Nu är det klockan, alltså det är typ kvällar. Och vi ska ta en middag på hotellet och sen åka till ett köpcentrum. Och jag filmar inte så mycket på dagarna för att vi gör, alltså antingen ligger vi i poolen eller vid stranden och det är inte så mycket att filma. If it wasn't for you.